Hej och välkommen till SM6Y On Air. Och på den Youtube-kanalen så pratar vi om den fantastiska hobbyn amatörradio. Mitt namn är Mattias och du är varmt välkommen. Ja, det är en riktigt härlig vårdag. Solen lyser och fåglarna kvittrar runt omkring mig. Brasande tänd här. Ja, jag tänkte vi skulle prata om portabelutrustning denna riktigt trevliga vårdag. Ja, nu börjar det verkligen bli dags att ge sig ut och köra POTA, Flora & Fauna, SMFF, Svenska Sjöar, portabeldagar och allt annat som du tycker är kul när du vill kombinera friluftsliv och amatörradio. Och nu ska vi gå igenom lite grann de olika setupen som jag har använt de senaste åren. Och jag tänker reflektera lite grann vad som har varit mindre bra, bra och riktigt bra med de här olika setupen och val av utrustning. Så du är varmt välkommen. November 4 Echo X-ray, Highway Ridge, real nice to hear you. You are 5x7 here at the Parkover. Ja, under åren så har det blivit några olika setup som jag har presenterat på kanalen. Och bland de första var det här Gator-racket, ett musikrack som man då kan använda för att stoppa in olika hyllor. Man kan stoppa i sin radio med nätdel, batterier och säkringar och annat. Och ja, jag tyckte det var en riktigt bra konstruktion. Nackdelen här däremot det var att den blev väldigt tung. Och det är klart kan man sitta i närheten av bilen. Så det är förstås väldigt bra och man har utrustningen skyddad. Men som sagt var, den blir något tung med all utrustning i. Och särskilt om man skaffar ett högre rack. Men jag tycker samtidigt att det är en väldigt funktionabel del att ha i sin portabla arsenal. Så jag har inte gjort mig av med racket utan jag tänker att jag kommer kunna användning av detta framöver. Absolut. Så det är ingen dum idé. Men ja, portabelt är det ju. Men ja, det går väl under släpbart helt enkelt. Efter att jag använder det här racket så börjar jag installera min kortvågsutrustning i bilen. Och då börjar jag använda ATAS 120. Och det här är ju en klassisk mobilantenn som verkligen förtjänar stort beröm. Som fungerar perfekt tillsammans med övrig Jace-utrustning tillsammans med deras radiostationer. Och den höjs ju då sänks utifrån den frekvens man avser att köra. Och ja, den här är riktigt gedigen och den har haft några år nu och den har fungerat riktigt bra. Och tillsammans då med en Jace 891 så tycker jag att det har fungerat riktigt bra att ha i bilen. Ja. Till bilen så kompletterar jag ganska fort med en portabelmast. Och jag börjar använda Spiderbeams 12-metare. Den blir i verkligheten lite kortare för att längst upp så sluttar den lite grann. Och kortat av den lite grann för att göra den lite mer stabil. Så den kanske är 11 meter eller 10 meter. Och ja, den är väldigt ruggig den här och den tog verkligen tuffa tag. Och jag kan använda den med att spänna upp den här eller fästa den i någon slags fäste vid bilen som jag också har. Den här portabelmasten är till för lite mer stationär bruk. Man har den i bilen, man fäster den i närheten av bilen. Det går att släppa den här en bit förstås, men den är inte till för att ta med sig ryggsäcken på något vis. Då finns det ju kortare och lättare master på 10 meter och på 7 meter till exempel. Som Spiderbeam och flera andra leverantörer gör. Men den här större masten har absolut sin funktion då, fast lite mer mobilt skulle jag vilja säga. Men jag är fortfarande nöjd med den, absolut. Ja, vad har vi med? Vad hände efter portabelutrustningen med bilen? Ja, sen börjar det bli det med ryggsäckar. Jag börjar experimentera med olika ryggsäckar. Jag har med mig en Segu X5105, heter den väl. 4,5 watts kortvågsstation. Och det var ju förstås då en riktig utmaning när man kör SSB. Men visst fick jag lite olika kontakter. Jag körde både vertikalt, eller framförallt vertikalt. Med den, men jag tyckte att det blir lite tufft när man kör SSB. Så att jag börjar mer använda Jace 891. Och det är ju verkligen en station som jag använder i mina olika setup på olika sätt. Och jag är verkligen supernöjd. Den är verkligen robust och tålig. Det är verkligen inget snack om saken. Det här är nog ingen radio jag kommer göra mig av med. Utan den här radion levererar. Såväl hemma i schacket som i bilen som man stoppar ner ryggsäcken och ja, vad man nu känner för. Jag tycker ju att den här är verkligen portabel. Ja,
och den har jag använt då olika ryggsäckskonstruktioner. Men innan vi går in i dem så kan jag nämna också att här var det förra året så skaffade jag den här FX4 CR. En riktigt fin station som är kinesisk tillverkad av en privatperson, en privat radioamatör. Och det här är bland de första versionerna. Och den här lilla stationen har då 20 watt. Och det är ju helt fantastiskt och den väger i stort sett ingenting. Jag har gjort en hel del vikttester med den här som du kan läsa. Och den går ju då enkelt att använda i olika setup här. Så att jag får nog säga att det här är ju definitivt en riktigt fin radio. Den går att köra även digitalt och telegrafi med. Går att uppgradera mjukvara. Jag tycker att jag är väldigt nöjd med den här FX4 CR. Så det är definitivt en keeper. Så att egentligen så behöver jag ingenting mer portabelt än den här. Jag behöver inte köpa mig något finare om jag inte vill. Utan den här räcker absolut. Och behöver jag lite mer 100 watt och kör lite mobilt så räcker Yaesu 891 definitivt. Men det är klart att det är väldigt trevligt att ha med sig större stationer också ute i fält. Jag har till exempel med mig min FTDX10 i ryggsäcken. Jag hade med mig den här på den här vagnen och vi rullade ut på Ölands kuststräckor och körde Pota. Så visst går de med sig sin ordinarie rigg också. Absolut, inga konstigheter med det. Och den går ju absolut att fästa så att det blir tryggt och säkert. Jag var mer. Ja, vi kanske ska gå över till antenner. Och jag började ju ganska fort då experimentera med Chameleons antenner. De hade ju en setup som heter MPAS 2.0. Alltså ett helt kit som man kan experimentera med. Den består av en spike, en annan här helt enkelt. Man fick med en sån här military extender. Och som är ganska lång, den är viken här i mitten. Och sån här klassisk militärantenn och att ha över sån här man kan dra isär. Och möjligt också att använda som en enmatad antenn till det här också. Jag har haft med mig de här på mina flesta aktiveringar. Jag har köpt en till här, en utryckbar mast här, SS17 som är på 5,2 meter. Och den här har varit riktigt bra. Jag har också kombinerat den tillsammans med militär extender. Och jag får till alla band beroende på om jag kör tuner eller inte. Och jag kan få till alla band mellan 40 meter och 10 meter utan tuner också. Och jag experimenterar en hel del också med att köra lazy sloop. En sloop-variant där. Så att jag skickar upp den här SS17 i luften. Och så drar ut det här snöret också då för att få det helt svärt till ett på 40 meter och så vidare. Riktigt bra. Ja, så jag har verkligen nöjd med Chameleons prylar. Jag tycker att de har hållit och de fungerar i verkligheten. Jag tycker att de är effektiva. Jag försöker använda dem med så mycket olika resonanta exempel som möjligt eller olika ihopsättningar. Jag har ju en kappat där också som jag använder ibland. Vilket gjorde att det fungerade väldigt bra på 40 meter. Jag har fått otroligt bra signalrapporter där när det har varit tid för det. Att vara ute samtidigt som att det är bra konditioner förstås. Men den antennen har då också med kappatten verkligen gjort sitt. Verkligen toppenbra tycker jag. Så jag är verkligen supernöjd och nu har jag haft de här i drygt 4 år. Och det märks inte. Visst lite färg på den här. Har vi lossat lite grann på kanterna här men det är det enda. Allting annat har verkligen hållit och har verkligen använts nära saltvatten, sötvatten och jag har givetvis tagit hand om utrustningen och vårdat den då, men den här utrustningen håller absolut. Ja, till det här då så behöver man givetvis ha batterier. Och här har jag då experimenterat lite olika. Jag börjar med ett fritidsbatteri givetvis och det är ju väldigt tungt, det är väldigt jobbigt att ta med sig och det kändes ju inte riktigt bra förstås, men jag var ju oftast ganska nära bilen. Men ganska snart så blev det så här att jag skaffade mig ett LiPo 4 batteri och det här 12 amperes batteriet har verkligen följt med här på utflykterna många gånger. Och det kommer ju tåla tusentals uppladdningar till.
Och verkligen bra tycker jag. Väger ju nästan ingenting. Jämfört med en blyax så är detta barnsligt lätt. Men man behöver ju kunna kombinera detta på olika sätt och med olika setup. Jag har använt det här batteriet i olika sammanhang. Framförallt när jag använt i min ryggsäck längst ner tillsammans med min Jace 891. Och då blir det lite tyngre och ibland vill man ha lite lättare. Men jag tyckte det var väldigt bra för jag kunde liksom genomföra flera olika aktiveringar i rad med bara ett batteri. Det tycker jag är bra. Så att ja, jag är väldigt nöjd med det. Sen här förra året så skaffade jag ett mindre LiFePO 4 batteri på 6 ampere. Och ja, väger väl, jag vet inte vad kan det vara. Den väger som, ja, kan väga 500 gram kanske. Och är ju då ett fint komplement till exempel att ta med sig till den här FX4 CR. Jag tror den här skulle hålla i 8 timmar någonting med den här. Otroligt, FX4 CR är nämligen otroligt snålt på att dra batterier. Alltså. Otroligt snålt. Så att den här håller jättelänge med hela batteriet. Och varför inte ha med sig flera batterier ur? Varför inte ha med sig flera 6 amperes batterier ur? Till exempel. Ja, jag börjar också experimentera det här med lättare utrustning. Och då börjar jag titta lite grann på det här med RC-batterier. Och jag skaffade ju sådana här riktigt superlätta 250-300 grams batterier. Tappade ett där utanför, rakt bland stenarna, gick ju sönder. Råkat ut för en brand också. Ja, det är väl för de som vill köra ultralight då. För min egen del känner jag att det här är inte aktuellt. Ja, visst, jag kommer nog använda det här, men jag tycker nog ändå att de här lite mer stöthållare batterierna är riktigt bra. Så att det är jag supernöjd med. Så att lite tummen ner till RC-batterier. Men det är helt okej om du tycker annorlunda. Det viktigaste är att du trivs med din setup förstås. Ja, men jag började också skaffa en 100 watts amperelåda. Och jag gjorde ju en egen låda som du säkert sett videon på. Och ja, den har verkligen fungerat riktigt bra. Sen är ju frågan då om ett 100 amperes batteri verkligen är någonting som jag behöver. Jag köpte ju ett då att ta med mig portabelt när jag var på Öland. Jag skaffade en till bilen för att hela tiden ha ett uppladdat i bilen. Jag körde väl 10 aktiveringar. Drog väl 10-15% på batteriet liksom och höll på ganska länge. Alltså det här tar väldigt lång tid innan det tar slut liksom. Man kan ju inte göra uträkningar som jag gjorde och jag trodde att det skulle gå åt mer i verkligheten helt enkelt. Så visst kunde man gjort en mindre låda, ett 50 amperes batteri kommer man ju väldigt långt med. Men det var bra pris på batterierna, det är gott att kunna ha med sig en rejäl låda med anslutningar till. Här har jag säkring, allting jag behöver här i. Uttag för allting jag behöver utan USB-C, vilket jag nu ska ta och beställa här. Jag hittade häromdagen här på Amazon, så jag ska få till det också så jag kan även då ladda min dator. Eller det finns ju stationer också som använder USB-C. Så det ser jag verkligen fram emot. Tillsammans med min dåvarande QEP-station, CGU X5105, så hade jag alltid nedstoppat en ryggsäck och där hade jag liggunderlag och så vidare. Och ja, allt jag behövde för att komma ut och hade vi i stort sett allting liksom bara löst i ryggsäcken. Ingenting fel i det. Men sen började jag då utveckla det konceptet. Och blir ju då varse om att vi har ett svenskt företag som heter Snigel Design. Som tillverkar utrustning för den svenska försvarsmakten. Och den här utrustningen och den här ryggsäcken kallas för specialistryggsäcken. Det finns en på 30 liter, en på 40 liter. Den här är på 30 liter och den är gjord för svenska specialförband. Den här har verkligen levererat. Och här finns det mesh pockets. Det är enkelt att få in all utrustning i olika fack. Det är gjort för magasin och så vidare. Men perfekt för att stoppa ner balun, sin enmatande antenn. Det är en vägg här i. Du kan fästa in en radio på. Det finns olika plastfickor som jag har köpt till. Länk ner i beskrivningen nedan på de här filmerna som visar allting i detalj. Och här får du plats allting. Och det här är 30 liters varianten. Jag har inte ångrat att jag köpte 40 liter.
Då hade nog 40-litern kommit ut ganska, tror jag också. Och var lite dyrare. Jag hittade den här begagnad till ett bra pris. Vilket jag tyckte liksom funkade bra för mig att börja med. Och det är absolut inte fel att skaffa 40-litaren. Men det beror också på hur mycket utrustning du ska ha med dig vid sidan om. Och det här är ju då så att säga ett manpack. Det vill säga att du har din radio, du har ditt batteri, du har antennkabeln klar. Kanske en tuner, du har till och med... jag kan ju stoppa ner då antennen här. Som du ser med SS17 och spiken och alltihopa rakt ner här. Och upp genom hålet här uppe. Det finns då hål för antenn och mikrofoner både uppe och då för antennsladdar nere. Eller om du vill ha din mikrofon uttaget här nere på någon sidorna. Och riktigt bra med fäster runt omkring här. Och här har jag då valt att fästa mina antenner i. Här är en gammal kamerafodral. Och kamerastativfodral som jag har allting i. Och som jag har då fäst här vid sidan. Och enkelt kan få med min vertikalutrustning. Kan fästa här under också. Härligt att kunna sätta fast lite patchar med. Och den här ryggsäcken tål ju verkligen tuffa tag. Och det här kan man ju svettas och ha sig verkligen. Och också med sig en sån här vattenflaska som man kan ha på ryggen. Jag är verkligen supernöjd med den här. Ja, toppen, verkligen. Sen hittade jag det här med Savotta, finska märket som också gör då militär utrustning. Och som är minst lika bra kvalitet som Snigel Design. Och det här är deras 25 liters ryggsäck. En mindre ryggsäck. Och här kan man då dra upp och få med sig bra med utrustning. Man kan få med sig hela sina antenner i, kablar, man har en mast alltihopa. Här har jag visst min kniv. Fäster, man får sittunderlägg här bak de har. Ryggskyddet här. Och en vanlig enkel ryggsäck på det sättet att det bara tål rakt ner där. Lite grann att man kan sätta också givetvis en vattenbollar här då för vatten här. Som man kan ha då på ryggen. Riktigt bra. Och snyggt med sina patchar. Och det som är så bra med den här det är att det är metallspännen här. Det här tål verkligen. Och man kan sätta på sidfickor. Och även framfickor. Så den här går att modifiera på olika sätt. Och då blir den här askare, deras midjeväska. Savotta askare. Och här har jag nu då all min radioutrustning jag behöver. Jag har min FX4 CR. Jag har min N-matade antenn. Jag har min kastlina, kastlod. Jag har mitt batteri. Ja, det jag behöver helt enkelt för att ta mig ut och aktivera POTA. Eller vad jag nu är intresserad utav. Och här har jag haft med mig min iPad till exempel. Och den här kan man då fästa rakt på med de här spännerna. Man kan bära den här runt som en midjeväska. Jag kan ha den och hänga tvärs över ryggen med midjeväskgrejerna. Här har jag gjort en egen liten anordning här. Så att jag snabbt kan ta mig ut helt enkelt väldigt smidigt. Att ta bilen och bara ge sig ut om man är närheten av något naturreservat. Och jag gillar att man kan komplettera detta. Bra att kunna ha med sig både och. Om man vill ha med sig sin... ta med sig lite kaffe, macke, förstärkningsplagg och så vidare. Ibland behöver man ju kunna byta utrustning när man går en bit och man svettas. Så man behöver helt enkelt kunna skifta det med flerlagersprincipen när man är ute och vandrar och så vidare. Jag tycker kombinationen är toppenbra. Och ja, sedan gick jag ju då in på det här med gå lite mer ultralight som är populärt idag. Och här har vi då Helicon Texans bröstficka som jag tycker verkligen är toppen. Och här får jag då plats min FX4 CR. Det finns ju mycket mindre stationer då också. Men den här väger ju nästan ingenting. Jag får i mig min fina jättelätta N-måttade antenn här från X10. Deras QRP-antenn. Och här kan man ju ta bort det här vita också. Blir den ännu mindre. Jag kan ju då ha mitt RC-batteri här i så väger det ingenting. Eller det här och det kan jag kanske ha i ryggsäcken då. Hur man nu vill kombinera detta. Så att jättefint att ta så här när man är ute och går. Man har ryggsäcken på sig, man har radion här. Och snabbt kan komma igång.
Och givetvis ha med sig då sin kastlina och kastlod då. Eller man bara slänger upp den lite lätt i buskarna, antennen. Ibland ska det vara lite utmaning tycker jag. Ja, givetvis då det här med N-måttade antenner. Det är ju ett kärt ämne. Och har ju provat då några olika. Dels har ju de en till Chameleon-antenna då som är liksom off-centered. Funkar ju bra, men off-centered är ju ändå lite sådär att lite en stor kompromiss tycker jag. Och jag skaffade ganska snart den här mycket fina antennen från Radio Stuff i Storbritannien. Hans N-måttade antenn där som klarar lite mer effekt. Den var också väldigt lätt då att klippa till tråden här. Så för 40-10 meter. Och stående vågen jätteeffektivt på alla band här. Som man kan köra med en sån här antenn. Och finns ju då i mindre storlekar också. Men jag tycker att den här verkligen har varit toppenbra. Även om den är lite större så väger den i stort sett inte mer än den mindre. Så därför har jag inte köpt någon mindre faktiskt. Utan jag tycker den har levererat bra. Och sen hade vi då den här från Xtenna. Var nu la den någonstans här. Som då är lättare då. Och den var väl en 69 T tror jag va. Lite annorlundare avstämning då. Jag tycker den var lite svårare att stämma av. Lite lättare att den går sönder. Sådana här saker. Så jag tycker väl att den är så där egentligen. Knappt godkänd. Men den här är ju superbra. Ja, sen har vi den med kastlina och kastlod. Och då går du in i nästa Husqvarna-affär. Och så skaffar du dig en kastlod på ungefär 284 gram. Det är väl det som de flesta använder av de här som klättrar i träd. Och en kastlina. Och lämpligt är ju då att du skaffar dig en kastlina som är styv och hal. Styv och hal. Missförstå mig rätt nu. Det är absolut det bästa. Är de lite trubbiga tycker jag eller strävsamma så gillar jag inte dem. Och är de för sladdriga? Nej, det gillar jag inte. Men det här är enkelt att få ner också. Blir de lite strävare så tycker jag att det är lite mer problematiskt att få ner det faktiskt. Ja, jag får också hålla koll på sitt batteri. Så har jag givetvis här på mätare. Men det finns ju också då billiga wattmeter att köpa på Amazon och så vidare. Jag har klippt till här så jag har PowerPole-kontakter. Inga konstigheter. Ja, vad mer? Ja, jag köpte ju de här stolarna. Jag ville ju gå lite mer all in här när jag var på Öland. Så jag åkte till Jula. Skaffade mig den här stolen, skaffade mig ett bord. Den här vagnen. Och blev ju verkligen supernöjd. Och den här vagnen är ju riktigt bra om man då vill vara lite mer fast så att säga. Lite mer expeditionaktig. Och den är bara att dra i mitten här, fälla ihop, enkelt få ner i bilen. Inga konstigheter. Bra pris och ovanligt bra kvalitet på sådana enkla saker. Jag har sett många från Stockholm, radioamatörerna där som jag har sett på olika filmer på sociala medier och foton som har skaffat de här också. Så att det verkar som att de går hem hos radioamatörerna. Finns ju med längre rygg och så vidare. Det jag inte riktigt har utforskat än, som jag har lite kvar med, det är faktiskt det här med ladda mitt batteri då. Ladda min batterilåda. Det har väl varit så där. Jag har inte, när jag har varit ute så har det varit för mörkt. Jag har varit i skogen. Så det har inte varit någon idé. Och den här väger inte min med typ 2 kilo, 2,5 kanske. Tillsammans då med den här laddningsdelen man behöver också ha. Så frågan är inte om det kanske faktiskt väger mindre att skaffa ett batteri till. Om man vet vad man ska ha. Så det får man ju fundera på. Men jag måste experimentera mer med det här. Och jag har väl blivit rekommenderad den här. Den här var väl från Clas Ohlson. Och ja, ska vi vara ett bra pris, bra kvalitet liksom. Eller någonstans i mittemellan. Och så att på kvaliteten. Så att ja, det blir testa mer på. Men hittills så känner jag det kanske bättre att ha ett batteri till då. Men vi ska kanske vara ute lite längre framöver. Så
jag vill ändå fortsätta att testa detta. Det har varit jättekul att lära sig och jag vill lära mig mer om det. Men överlag så är jag supernöjd med de valen jag har gjort. Och vissa nöjd är jag riktigt nöjd med. Ja, så att det är lite grann de olika setuperna som jag har provat mig fram med. Och du får gärna beskriva i beskrivningen här i kommentarsfältet om vad du testar för utrustning där hemma. Och jag vet att det är många som kör lägre effekter och telegrafi. Jag håller själv på att öva telegrafi. Jag har skaffat mig en telegrafinyckel här från en RA195. Försvarets gamla kortvågsradio här som jag hoppas jag kunna också ta med mig här och köra tillsammans med min kortvågsstation ute i fält. Ja, tack så mycket för att du tittade. Jag önskar dig allt gott och ut och kör Pota, Flora och Fauna, SMFF, Svenska sjöar och allt annat roligt. Så hoppas jag vi hörs igen. Glöm inte gilla, följ och klicka i ringklockan så du inte missar spännande film. Så hörs vi snart igen hoppas jag. Det var allting från SM6 Yngve Erik Cesar som tackar och slutar. November 4 Echo X-ray, Highway Rich, real nice to hear you. You're 5x7 here at the Park Over.